Det här är Karla. En käck liten motorbåt som inte arbetar, som alltid har semester, som åker vart hon vill, när hon vill och som när hon kommer dit hon vill gör precis vad hon vill. En morgon, just när man skulle börja dagens möte, kom Karla och la till vid oceankajen. Det var ovanligt att andra båtar var med på samlingen, men Karla brydde sig inte om det. Hej, jag heter Karla, sa hon. Hej Karla, sa Emily. Jag heter Emily och det här är Fredrik. Hej och god morgon. Fredrik, sa Karla. Då krigar ni aldrig. Det där var väl inget kul, sa Fredrik. Men Emily skrattade. Ja, just det, sa hon. Fredrik. Jag heter faktiskt Fredrik. Jag heter Georg. Kul, jojepoje, skrattade Karla. Georg fnyste förnärmat. Jojepoje, vad festligt. Det här är Hasse. Tjena, Hasse Masse, sa Karla. Ja, hej på dig du. Hasse Masse, upprepade Emily. Så rolig du. Ja, tack för det, sa Karla. Hej, jag heter Bosse. Alla väntade spänt på vad Karla skulle säga om hans namn. Aha, trevligt att träffas, Bosse. Är du en sån där sosse? Sosse? Jojepoj och Hassemasse. Vad får du allt ifrån? Vad du hittar på? Vad heter du själv då? Kaxiga Karla var namnet. Man har ju varit med om en del på de stora världshaven. Ja, det har jag också, säger Emily. Vad schysst, då har vi nog ett och annat att prata om. Vi kanske kan bli kompisar. Jättegärna. De lusade motorerna. Just då vände sig chefen om för att börja mötet. Boxerbåtarna uppskattade att chefen inte sa något om att Karla var där. Emily var speciellt tacksam. Karla var just en sån kompis hon jämt hade önskat sig. Rolig, skärpt och jättehäftig. God morgon på er alla. Idag har vi bara två arbetsuppgifter. Fredrik ska inspektera brandskyddsutrustningen på forskningsfartyget Rebecca. Aj, aj, chefen. Georg, Bosse och Hasse får ta sig an stora containerfartyget som ligger här utanför. Det blir eventuellt oväder och jag vill inte riskera någonting. Så var det Emilys tur. Dig kommer jag behöva om vi får oväder i eftermiddag, men just nu har jag inget speciellt åt dig. Härligt! Jag menar, tack så mycket. Och så lyssnar ni på radion allihop. När ovädret kommer så vill jag att samtliga båtar ska ligga vid kaj. Han såg menande på Karla. Motorbåtar också, sa han. Är det uppfattat? Yes, sir, hördes från alla håll och så var mötet slut. Uppfattat, chefen! Vov, vov, sa Karla. Alla tittade förskräckt upp, men som tur var hade chefen inget hört. Du är inte klok som kallar honom chefen, sa Emily. Så skrattade hon till chefen. De andra boxerbåtarna sa hej då och gav sig iväg. Emily låg kvar och småskrattade för sig själv. Vilken tur jag har. Jag fick ledigt hela förmiddagen, sa hon till Karla. Jättebra, då kan vi åka och titta borta vid det där djupaste stället där de största fartygen kommer in. Ja, det kan vi väl. Bara vi inte kommer för nära, det är farligt. Jag vet, sa Karla, men det är det som är så spännande. När de kom fram till den djupaste delen av hamnen stannade de. Långt där ute såg de Georg, Bosse och Hasse förbereda boxeringen av det stora containerfartyget. För de största fartygen finns bara en enda väg in i hamnen. De kan inte styra åt sidan eller ens sakta farten om en annan båt kommer i vägen. Vad häftigt, sa Karla. Vi sticker över till andra sidan. Men det är inte tillåtet att köra framför ett fartyg på väg in, sa Emily. Nej, larvar inte. Hon är ju långt borta. Så stack hon rakt över farleden. Kom då! Emily såg sig noga för. Containerfartyget var fortfarande ganska långt borta.
Vad är du för en fegis? Hon tvekade i det längsta. Hon visste att hon inte borde korsa farleden, men hon ville så gärna bli vän med Carla. Och hon skulle hinna utan risk. Efter en sista titt pilade hon iväg. Häftigt, sa Carla när Emily kom fram. Visst var det spännande? Emily var inte så säker på att hon tyckte det. Hon kände motorn bulta. Vet du vad, sa Carla. Vi sticker till Klippudden. Ja, jag vet inte det. Ganska långt bort. Men det finns jättehäftiga klippor där. Ja, jag måste nog fråga chefen först, sa Emily. Lägg av nu, det är inte så långt. Bara på andra sidan kröken, bortanför oljeraffinaderiet. Om vi sticker nu så hinner vi ta en vända till framför containerfartyget. Emily tittade bortåt farleden. Det stora fartyget var mycket närmare nu. Emily visste att en liten båt som kör framför ett stort fartyg kan orsaka en stor olycka där alla inblandade kan skadas, även bogserbåtarna. Nej, sa hon. Nu är det för sent. Åh, vad du är tråkig, tjöt Carla. Vem orkar vara kompis med dig? Och så korsade hon farleden mitt framför containerfartyget. Det var bara sekunder från en katastrof. Det stora fartyget tutade vilt. Och ilskna röster kom från sidorna. Hallå där, se upp! Det var Georg. Vad tar du dig till? Skrek Hasse. Hon kallade mig tråkig. Men det är jag inte alls, tänkte Emily. Det ska jag bevisa. Hur ska jag annars kunna bli vän med henne? Hon gav sig iväg. Men när hon tänkte närmare på saken stannade hon upp igen. Emily gillade Carla. Hon var den mest spännande båt Emily någonsin hade träffat. Men att följa med henne till Klippudden utan att fråga chefen, det var detsamma som att inte lyda order. Bosse fick syn på Emily och kom ut och mötte henne. Hallå där! Har du inte lyssnat på radion? Nej, det hade hon ju inte. Hamnen ska stängas för att ovädret är på väg. Emily hoppades att Carla hade hört det. Kom nu, sa Bosse. Alla båtar ska tillbaka till kaj. Bosse, är jag tråkig? Inte heller. Vem har sagt det? Carla, svarade Emily. Det är inget att bry sig om, sa Bosse. Vad du är en jättebra boxerbåt. Kom nu. Ja, okej, sa Emily sorgset. Hon kastade en sista blick ut mot Klippudden och sen följde hon Bosse in i hamnen. Alla båtarna började förbereda sig för stormen. De kollade att allt var ordentligt fastsurrat. Hoppas vi får se några intressanta blixtar, sa Fredrik. Jag tycker bäst om åskan, sa Hasse. Vad väntar du då av ovädret, Emily? Frågade Bosse. Nej, inget speciellt. Stormar är tråkiga, som jag. Det där lät inte alls likt Emily. Boxerbåtarna visste att någonting var på tok, men innan de hann fråga vad det var tog chefen till orda. Motorbåten Carla saknas, meddelade han kort. Hon ville att jag skulle följa med henne till Klippudden, sa Emily. Hon kanske har råkat ut för något. Du och Bosse får genast åka ut och leta efter henne innan ovädret kommer, sa chef. Aj, aj, sa Emily, och så gav de sig iväg. När de kom fram till Klippudden kunde de inte se skymten av Carla. Vad kan hon vara? Ja, jag vet inte. Men du, känner du vinden? Ovädret närmar sig. Just när de skulle åka från Klippudden råkade Bosse kasta en blick ut mot öppna havet. Men det där ser ut som Carla, ropade han. Vad gör hon ända där ute? Ingen aning, sa Emily. Men det är definitivt inget lämpligt ställe för en liten båt när det är storm. De båda boxerarna tuffade raka vägen ut mot öppet vatten.
Bosse var lite nervös. Det var spännande att komma så nära havet, särskilt när det var oväder. Emily styrde bestämt kursen rakt mot Carla. Vad gör du här ute? Ropade hon. Har du inte hört varningarna på radio? Jo, svarade Carla med rädd röst. Och då stack jag direkt från klippudden, men så blev jag osäker på åt vilket håll jag skulle fara. Ja, men kom nu, sa Emily. Jag kan inte röra mig. Varför inte det? Undrade Bosse. Jag är rädd för stormen. I samma ögonblick hördes en kraftig åskknall någonstans bakom bogserbåtarna. Åh! Sa Carl. Hörde ni? Är ni inte också rädda? Jo då, ibland, sa Bosse. Men vi vet att vi måste vara extra försiktiga när vi är i närheten av något farligt. Då fick Emily en idé. Carla, sa hon, ta tag i våra bogsertrossar. Vi drar dig i säkerhet. Kan ni verkligen det? Men det är klart att vi kan. Vi är ju bogserbåtar. Att dra andra båtar är ju vårt jobb. Så fort Carla kände den trygga kraften från bogsertrossarna kände hon sig mycket bättre till mods. Åh, sa hon. Vad häftigt att vara bogserbåt måste vara ball. Tack ska du ha, sa Emily. Du är ganska ball själv kan man säga. Carla skrattade. Nu lät hon mer som sitt gamla jag. Inte ball, men kall. Nu åker vi hem, kompis. Ja, visst, kompis, sa Emily och tittade leende på Bosse.